En liten fisk. Jag vill inte. Ta loss den bara. Så där gör man. God morgon från tältet. Vi sover vid en fotbollsplan. Och här är min strumpa. Där är Mr. Juan. Nej, Mr. Daniel. Kolla på pussigarna. Va? Och där är the ladies. Ja. Vad vill du göra idag, Kasper? Äta mat. Jo, är det då? He is going away. Where are you going? Where are you going? No, you crazy boy. You're never coming back. Who is this man in the sausage? Oh no. Hello. Ska jag ställa mig på snurra? Eller ska jag snurra? Yes. You go 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. You go. Run away. Yes. You are so fast. Vi letar efter frukost, men vi vet inte vad vi vill ha här. Något bröd. Det enda billiga här är typ där. Det kostar 5 spänn. Man kan inte köpa hur mycket som helst heller, eftersom det är Norge och det är asdyrt. Får se vad grabbarna tar. Kör munk. Donut till frukost. Skinkeburk. Nej, det låter fan inget gott. Sitta här vid bryggan och ha en riktigt nice frukost alltså. En riktigt nice frulle. Tacka gudarna för Lofoten. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we cross, which we cross. Dropped off the scene that died, wishing to have one more fight left. Vi har bestämt oss. Vi ska fiska. Stor fisk. Jag har inte gjort det här i Lofoten. Jag tror att fisken är nog mycket god. Vad fan gör ni? Vi gör lite views och lite YouTube monies. Oh my monies! Jag kollar fan på 2 reklamer för här. Men det är inte så mycket mer, Johan. Vadå, så jag kan sitta och kolla på Adblock hemma? Är det lugnt? Ja, vad fan, jag bryr mig inte. Fiskespöt! Ett till fiskespöt! Och ett till! Tio, hur många har du? Är det alla dina? Det är dina Oscars. Ja. Och jävla. Fisk. Vem är bäst på att fånga fisk då? Jag. Okay. Frågan är vem som är som har först störst tip. Ja, men jag är bäst. Från land har jag störst. Det handlar inte om vem som får min fisk. Eller från mest. Land har jag fått störst. Störst. Det är så. Jag har hört att norska torskar gillar svenska köttbullar. Vad säger du? Håller spät som... Alltså. Så att du har den hängande. Det är en mygg här, vad är det? Vad ska du hoppa dit? Ja, men ställ här ska jag gå över det. Sveriges bar. Åh jävlar, så att jag fattar. Alla kollar med. Vi kollar till dem när de får fisk. Vem tror du får först, Schäffler? Theo, han har jävligt tur. Han har såna jävla som kallas nybörjare, tror jag. Jävla tur i jäkel. Oh my god, Daniel har fisk på kroken. Åh oh, jävlar! Wow! Det är fan en makrill. Ta den. Ta in han, annars får man lossna och lyfta då. Det är fan en makrill. Alltså, vilken fisk! Alltså jag känner att det här var bra. De kommer nu i slutet av sommaren. Jaha, fy fan vad coolt. Hallå, vänta! Färgerna är så jävla coola på dem. Jaha. Skulle ni äta? Ja, jag känner folk. Åh jävlar. Jag vet inte håller det. Nej, Johan, du kommer ju bara... Nej, ta den ska du. Jag kommer bara tappa den. Oj, oh, shit. Ja, den lever inte, men den rör sig. Det är sånt man köper på låda på Ica typ. Makrill? Ja. Ja, det är såhär tomatsås. Nej, fan vad vidrigt. Ja, men det smakar ju inte makrill. Makrill i tomatsås smakar inte makrill. Smakar tomatsås. Ja. Mm. Rört makrill är en helt annan sak. Man äter känns rätt värdelös, alltså vad gör de? Ja, de är fina. Ja, de är fina, men de gör inte så mycket. Ja, vad fan är vi då? Vi kan ju bli någon mitt. Alltså makrill är så jävla goda fiskar. Den är köttig också. What the fuck? Ja, det är tumlare. Delfiner? Ja, det är tumlare. What? Då får du en delfin på kroken. Om du får en delfin där, då får du 100 000. Det var akkurat det. Försvann. Där, oj! Där är de.
Jag åker upp ibland. Där, nu. Fiskemästaren Oskar vill inte snacka om sina fiskekrokar, så nu provar jag. Va? Vad är det här? Någon minifisk? Jig. Det här är, vad är det här då? Jig. Jig också? Alla de är jig. Allting i hela boxen nej, är jig? Nej, inte allt. Vad är inte jig då? Det är havsfiske. Havsfiske. Som du pilkar med. Jaha, vad är pilka? Vad är det? Pilka efter båt. Jaha, du släpper efter båt och sen åker jag. Nej, utan du står stilla så bara står du och rycker. Aha. Vilken kör du mest då? Nej, no, det är du ju detta. Annars är det ju så här vanliga skeddrag. Ja, ska de äta de här? Japp. Varför då? Ser ut som fiska. Till det här? Ja. Glänser. Okej, ja. Så har groda. Jävlar. Funkar det bra? Ja, på gädda. Har du fått den med groda? Ja, och denna. Här har du en till groda. Oj. Med snorande ben. Nej, jag har 4 askar till. Va? Ja. Gillar att fiska? Ja, älskar att fixa. Du fick ingen fisk, men Daniel fick en fisk i alla fall. Jo. Makrill. Vad är den ens? Jag vet inte. Där. Är den här? Oh shit! Hur var det att fiska då? Bra. Vi ska fiska igen. Ikväll? Ja. Vad ska ni få då? Torsk. Okej. Jag själv, jag fiskar inte gärna mycket. Jag tycker det är helt okej, men jag har fiskat några gånger. Det känns lite konstigt att bara slå ihjäl en fisk också. Eller ta den från kroken och sprattla som fan. Jag äter kött, jag äter fisk, men jag vågar inte mörda en fisk, okej? Okay. Nej, förlåt. Ja, oh, fuck. Fick du den i benen? Ja. Nej. Ja, nej. Oh, jävlar. Ja, oh, fuck. Nej, driver du? Har vi papper eller någonting, eller? Driver du? Nej, jag ska säga att det blöder fett mycket, vänta. Skojar du? Nej. Fan, jag börjar skaka ihop. Oj, nej, ska du? Det är benen för honom. Det är lugnt. Vill du dreja? Nej, det satte i alltså, benet, men det satte sig i precis i tyget. Ja, jag tänkte så. Hur går det för fiskmästaren? Fint. Är du säker? Hur lyckades du? Jag trodde han var seriös först. Jag bara, what the fuck? Jag måste bort. Jag är fan farlig. Jävlar, de tappar linan. There's a group coming, so just careful with your lines. Because they won't see you probably. Oj, då får jag slicken här. Ja, han har ju kajaktor. Jaha. Det här är ju min nät. Vad coolt. Vad coolt. Double kajak. Det är ju han som bor med oss. Ja, ja, jag känner igen honom. Han är ute och paddlar 1-3 gånger varje dag. Jaha. Beroende på hur många som vill. Okej, okay. Så han drar en sån. Johan. Who say my name? Oh my fucking god. Är det ont att fiska så nu eller? Ja, jag var dött allihopa. De har dött. De är utdöda. Nu jävlar ska jag kasta ut hela jävla spöet. Danne! Åh! Fisk! Åh! Oh! Jag får ingen annan fisk. Men hallå, ta bort den och kasta tillbaka den. Man vågar inte. Det är läskigt. Ska jag bara ta i den? Ska jag bara ta i den? Och så... Var den där? Danne, ge på åt så här då. Ta min hand och du tar den där. Nej fan, det är så... Håll den bara i gällan. Okej. Okay. Kan du hålla i spöt? Nej, bara ta andra handens törspöt sen. Ja. Nej fan. Ja. Tummen och fingret över gällan. Tummen och... Okej. Okay. Ta den! Ja! Över gällan. Men du håller ju där! Ja, men längre upp med handen. Längre upp. Fisk! Du får bara gällan mot fisken. Bara kasta den. Nej, den vaknar. Ah, fan. Den vaknar till snart. Nej, vad gör den? Vad fan gjorde du? Du får lägga in lite försiktigare. Vad fan, jag la den, jag slängde den fint. Vad dammde, så kasta i den. Men vänta, vadå? Ofta den kan inte dö, eller? Du kan inte kasta i den så hårt. Men jag gjorde det. Han simmar upp och ner. Det bara lurades. Oj, vad gör han? Vi kunde... Nej! Den är tillbaka. Den är ju handikappad. Du har ju skadat den fisken.